Tja, Lillmark här från Malmöföreningen utbildar för RIX. Har du tänkt på vilket häftigt koncept som Hemglass har? De har en buss full med glass för alla smaker. De levererar hem till dörren och sen har de en ljudslinga som alla känner igen för att meddela att de är på väg. Vi testade det i Malmöföreningen nu i somras, fast på vårt sätt. Vi packade bussen full med redskap, ljudanläggning och en störtskön tränare. Sen meddelade vi via sociala medier vad träningen skulle vara den kvällen. Vi körde enkel och lekfull träning. Det kom trogna medlemmar, det kom de som inte var medlemmar, men allra häftigast, det var nog de som dök upp och spontankörde utan att ha bytt om till träningskläder. Friskisbussen. Framtidens Hemglass. Välplanerad spontanitet.